Det är tredje dagen av samtidskonstdagarna och vi står på Röda Sten. Johan Posett, kan du sammanfatta dina intryck av de här dagarna? Det känns som att det har gått väldigt bra. Vi har fått väldigt positiv respons och det känns som att samtidskonstdagarna som ju nu sker för andra gången verkligen fyller den funktionen av att vara en årligen återkommande mötesplats för de professionella som arbetar med samtidskonst i landet. Men att vi också genom att ta in internationella föreläsare så ger vi en sån input som får både individer och institutioner en möjlighet att utvecklas och gå vidare. Det var ju över 150 deltagare från hela Sverige. Mm. Vilka var de viktigaste frågorna som har diskuterats? De stora frågorna är ju hur samtidskonstinstitutionen finner sin roll idag när samhället förändras, ekonomin förändras, synen på konst förändras och allra viktigast konsten själv förändras. Det är ju många särskilt små samtidskonstinstitutioner som nu arbetar med en starkt social och politisk agenda och fyller en viktig funktion där. Och hur fungerar detta idag? Hur tas detta emot? Det är sådana frågor som vi har diskuterat. Konstinstitutionen är på väg mot en ny roll, tror vi. Och vi testar den teorin. Och vi har haft föreläsare som både har givit en historisk tillbakablick, som Jonas Ekeberg, det man inom konsten kallar för New Institutionalism, som började någon gång på början på 2000-talet och som nu har plockats upp av de mindre och konstnärsdrivna organisationerna. Att pröva nya former för arbete inom institutionen och med konstnärerna och med publiken. Så under 2014, vad är det du vill se mer av på konstinstitutionerna? Det handlar väldigt mycket om konstinstitutionernas egen utveckling. Och där har vi också en sån föreläsare som Sarah Tellwall som ju också ger ut en ny bok nu på svenska som vi är med och producerar. Som handlar om hur institutionernas värde fungerar i det som hon kallar för konstens ekosystem. På vilket sätt är de mindre samtidskonstinstitutionerna värdeproducerande? Sarah har ju också gjort en workshop med olika institutioner under samtidskonstdagarna och hon vill ju hjälpa dem att se på sin verksamhet med nya ögon och se att de har stora immateriella resurser som de kan omsätta till inkomster som kan hjälpa dem att gå vidare med sina visioner och mål. Jag frågade Jonas Ekeberg vad han tyckte var den bästa samtidskonsten visades och gjordes i Norden. Och han svarade Oslo. Jag tänkte fråga dig samma fråga om du vågar säga något svar på den. Ja, Oslo? Nej, det tror jag inte det finns något bra svar på. Göteborgs internationella konstbiennal är ju en väldigt intressant händelse som sker i Sverige. Som fångar upp både svensk och internationell utveckling. Och det är väl just de brytpunkterna, de mötesplatserna mellan det internationella och det lokala, det nationella. Det är där det händer, tror jag. Och där kan ju också samtidskonstdagarna spela en stor roll. Också när vi fortsätter i Umeå nu nästa år. Att vi åstadkommer just det här mötet mellan den internationella utvecklingen och hur utvecklingen ser ut inom Sverige. Umeå, oktober nästa år då? 2-3 oktober i Umeå nästa år. Tack så mycket Johan. Tack. Thank you.